68 i vinnarodds för 12 Carry Cash och 3 i mål 2 Baron Frontline. V75 värdet över 6800 kronor och på V5 450 kronor. Ny spelform på tapeten. Dagens dubbel 1 handlar om V75s sjätte avdelning. Ekipagen de 10 kommer att gå här och har cirka 100 meter kvar till start. Men det är ett Boston YSL. Långt ut så kommer nummer 7 Larabia Wrighthog mellan nästa 3 Taxi Out. Men vi har där fram i täten nummer 7 Larabia Wrighthog i ledningen, följt av nummer 3 Taxi Out, 3 6 Easy Cash, sedan nummer 1 Boston YSL. På gång i tredje spår 4 Digital Dominance. Så ser det ut här ur den första svängen i ledningen. Ser vi Conrad Lugauer med 7 Larabia Wrighthog i ledningen upp till 500 meter. Skuggar ut av 3 Taxi Out. Vi kommer till halvvarvet på 1.10,5. Och landar 4 Digital Dominance först i andra spår. Andra utvändigt i 6 Easy Cash följt av 1 Boston YSL. Sedan följer där bakom 9 Don Catch i fjärde par utvändigt. 50 ytter till 10 Oscar L.A. Tredje par invändigt för 2 Gerinebys Orion, 1 Boston YSL på gång här då via tredje spår. Upp till 1000 meter, 4 Digital Dominance först i andra leder jag Larabia Wrighthog. Vi når 1000 meter på 1.13. Då kommer här nummer 1 Boston YSL upp utvändigt, ledande 7 Larabia Wrighthog inför slutrundan, hängande då i tredje 10 Oscar L.A. Sedan följer i rygg på ledaren 3 Taxi Out, andra utvändigt 4 Digital Dominance, följt av 6 Easy Cash. Jobbar vidare, gör 10 Oscar L.A. via tredje. Där bakom sedan i andra spår 9 Don Cash som 4 i andra. Men det är 7 Larabia Wrighthog som leder ett Boston YSL på utsidan. Bra gåendes ut i spåren, fortsatt 10 Oscar L.A. Fast nu i andra ytter 4 Digital Dominance. Vi har sedan där bakom ledaren 3 Taxi Out, den 7 Larabia Wrighthog, tufft pressat på utsidan utav ett Boston YSL. 10 Oscar L.A. finns där fortsatt ut i tredje, har med sig nummer 9 Don Cash. De är på väg att lämna den sista svängen, det är 7 Larabia Wrighthog som leder, försöker skaka av sig utvändighet Boston YSL som väntar och gett sig. 7 Larabia Wrighthog, så kommer ett Boston YSL upp på utsidan. Längre ut 6 Easy Cash som flyger låt. Här kommer Bergan med nummer 6 Easy Cash! Morfar var bäst. Ja, det var det. Morfar Berg. Ett födelsedagsbarn och en nybliven morfar som får vinna lopp idag. Det var väl jättekul. Du tyckte det här var extra kul. Ja, det var det. Men det var faktiskt 2 rätt får jag säga. Jag hade vinnaren och först hade helt rätt i spetsliden. Så det var... Att Robert Berg, Lennart Jönsson, det seger bäst. Ja, det är klart. Man säger ett vanligt V75-lopp. Han var väldigt nöjd. Ja, och sen var han han satt fast väldigt länge. Luckan kom ju alldeles för sent. Han hade nog gått tidigare om han hade fått chansen, men spurten gick jättebra. Och sen måste jag säga att Boston YSL hade ju tapper igen. Och Larabia var ute att det är jättebra ifrån tät. Men när de kom med full fart i den här klassen, de är
bra hästar, då är det svårt att stå emot, för det gick ju undan. Det var, första biten gick ju rätt jättefort, för det hade jag velat ha tillträtt. Han jobbar och tjoar och kimmar. Men det var han säger. Han smackar Lennart och blir jätteglad sen. Ja, men det var väl bra att han satt fast så länge, för att det var ju så bra tempo i loppet, så att det var ju, med tanke på det så förstod man ju att det skulle ta bra speeden om det skulle bli lucka till slut, och det blev det ju då. Det var precis han kom ut framför Don Cash där, och sen avgör han ju på plats här. Man ser ju redan här att det är klart, och vinner väl med en hel längd innan det är klart. Något annat, det gick undan och det hände en hel del, Lennart. Hur sammanfattar du det hela? Nej, men det fanns ju sådana här starka hästar med som vi... Boston Wise, hade han inte något kort galoppstid där i början som har rättat upp det? Och sen Jörgen Westholm går ju fram då, han vet ju också att han har en stark häst. Man körde ju på det, och det var ju det som blev förödande då för Laradja Wrightout här, som aldrig fick liksom sitta fri, utan det var ju hela tiden en körning som gjorde att det ebbade ut sista biten för den. Och Robert Berglund är jätteglad. Ja, och det ska ju vara, för att hästen gjorde ett fantastiskt bra lopp, och sen framförallt var det ju bra att han satt kvar. Hade han varit ute i spåren kanske, de gick ju 1100 kvar, 1200 kvar där, så hade det nog kanske inte blivit det här resultatet. Nej, men det var bra styrning utav Robert Berg. Sen naturligtvis måste man ha lite tur om man sitter kvar där och får den här luckan som på beställning som man fick på Don Cash gav sig då nummer 9. Dagens dubbel 1 till 6 Easy Cash, Robert Berg tränar och kör.